Talet 5,83 gånger 10 på till minus 3 är skrivet i grundpotensform. Frågan i uppgiften är vilket tal vi ska subtrahera med för att 8 ska bli en 6 istället. 5,83 gånger 10 på till minus 3. Om vi vill skriva ut det istället, då lägger vi till lite nollor här framför. Och flytta kommatecknet 3 gånger till vänster för att det står minus 3. 1, 2, 3. Alltså 5,83 gånger 10 på minus 3 är samma sak som 0,00583. Nu ska vi subtrahera någonting så att det blir en 6 istället för en 8. Vi ska alltså ta ett tal minus detta. Jag väljer att ta talet 0,00020. För att 8 minus 2 blir just 6. Jag avslutar uträkningen också. 3 minus 0 blir 3. 5 minus 0 blir 5. 0 minus 0 blir 0 hela vägen. Så talet som vi ska subtrahera från 0,00583 för att få en 6 där det står en 8 är alltså 0,00020.